Tja, jag står här vid grillen, som ni ser. Det blir potatis i knyte, lite fiffilurat, och sen blir det ribben. Men man måste ju ha en grillöl, det är valpar här också. Juice Fourth Sight från Bear, vad fan var det? Bear York. Brew York. Brew York. En fruktad IPA. Alltså inte fruktad som är förskräcklig, utan man har haft i frukt. Så fruktad. Kom då, Kaos. 5% hittade på Bolis. Jag högg en direkt. Det var väldigt kul. Jag ska komma fram och visa. Jag ska servera först. Kommer en bil. Så då kan jag vissla lite. Så, då hörde ni inte bilen, va? Väldigt gul, fint vitt skum. Det luktar väldigt fruktad. Vad har de fruktat med för frukt då? Vad är det för något? Jag vet inte. Jag sitter i draget från grillen. Ja, jag har en fusklapp. Men det står, jag vet ju att det skrev inte jag upp. Antrappsnittet 3,76, 20 000 ratings, 42,90. Mycket fruktig smak, lite sötma, ananas, ljusbröd, mango, passionsfrukt, grapefrukt. Ja, jag vet inte. Vad sa vi? 3,76. Ja, okej. Okay. Ja, men det luktar väldigt fruktigt. Jag skulle säga nästan mandarin, men jag vet inte. Jag var lite inne på det, men jag sa inte det. Nej. Jag tycker nästan mandarinton, även om, oavsett vad de har i. Jag tycker nästan det, men den är trevlig och fruktig. Grapen tar över det sista. Sista bettet, ja. Mm, absolut. Jag tycker den är god. Mm, den var god. Annorlunda. Fuskfruktad antar jag, eftersom den heter fruited. Jag tycker den var god. 3,76. Ja, men jag är nog uppe och sniffar på en 4. Ja, jag kör en 4 helt enkelt. Var det inte du? Nej. Jag kommer fram och visar 4. 4. Thank you.